Hallå och välkommen till Vinnarspåret med mig, Kevin Oskarsson. Den här veckan är vi på Momarken travbana. En trevlig bana som jag har varit och kört på ett fåtal gånger. Lite knepiga kurvor där. Brukar bli ganska roliga lopp där. Har väl varit tidigare lite ojämnt underlag på banan som man kanske ska tänka på. Med tanke på vilken årstid det är så har det varit lite olika från gång till gång, men oftast är det fint där. Men det är väl en bana som är lite känd för sina svåra kurvor framför allt, så det gäller att vi hittar hästar som är lite travsäkra. Ja, och innan vi drar igång med V75 så vet ni att ni ska gå in på estable.se och gå vidare till V75 där, och så att ni kan ta samma hjälp som vi tar hjälp av i Stables loppsimulator där. Alla parametrar, och använder ni rabattkoden Kevin så får ni lite billigare första månaden. Ja, vi går vidare. Vi börjar med V75-1. Det är 3100 meter voltstart. Favorit i det här loppet är Starbreaks A to Z, som jag tycker är en väldigt bra favorit. Möter ju några riktigt fina hästar i till exempel nummer 12 Blöde Gers. Även nummer 7 Brandsbys Jukebox är fin. Men jag tror, även om jag vet att Starbreaks A to Z inte är så startsnabb, så var jag väldigt imponerad av honom förra gången. Och ja, jag tror att han kommer göra ett väldigt bra lopp den här gången, och jag tycker inte det är så tufft lopp där faktiskt. Med tanke på vilken form han visar, så att det här tycker jag är en väldigt bra första häst i det här loppet. Utöver det här så är loppet väldigt öppet. I det här loppet så kommer jag ta hjälp av distans. Jag kommer ta spår på aktuell bana och rekordtid. Med de parametrarna så blev det nummer 7 Brandsbys Jukebox, 4 Rittmeister Hill och nummer 14 Highglider. Det säger mycket om hur öppet det här loppet är. Det är ett intressant spellopp tycker jag. Intressant på den långa distansen. Men jag tycker ändå att det är en bra favorit, och han har visat bra form, så att jag tror. Och Anders hästar överlag har ju visat fin form, så att jag tycker det är en bra första häst. Utöver det så är det ett intressant lopp att spela på tycker jag. Man kan hitta mycket skrällar i det här loppet, så att det är ett intressant lopp. Vi går vidare till V75-2. Här har vi 2640 meter autostart, ett klass 2-försök. Favorit i det här loppet är nummer 7, Sandokan. Mycket kapabel häst. Är väl kanske ingen häst som jag litar jättemycket på. Men absolut en väldigt kapabel häst och väldigt fin V75-häst. Han är precis favorit före nummer 8, Patrik Palema, som jag vet att kommer in för den här starten med väldigt gott rykte. Tränaren är väldigt nöjd med den. Ja, men den har gått bra. Det är en fin häst faktiskt. En häst som jag vill varna för i det här loppet, som just nu står en ganska låg procent, är nummer 9 Customer As, som jag tycker är en jättefin häst. I det här loppet så kommer jag ta hjälp av tre parametrar i loppsimulatorn. Jag kommer ta hästens form, jag kommer ta kuskens form och senaste tid på distansen de senaste 2 månaderna. Och med de parametrarna så blev det nummer 3 Gucci Line, nummer 1 Canopus och nummer 12 Chic Doc. Bra rank tycker jag. Tre fina hästar som absolut ska vara högt upp i ranken. Nej, men det är ett fint lopp där faktiskt, så det är ju intressant när det är låg proposition, så är det oftast fina hästar som är under bra utveckling. Vi går vidare, V75-3.
Här har vi 1640 meter autostart, ett bronsdivisionsförsök. Favorit i det här loppet är nummer 6, Perfect Duchess. Snabb häst som absolut kommer vara med på den här korta distansen. Och de kommer nog lägga i en annan växel för att vara med på riktigt med den. Väldigt snabb häst. Jag tycker i det här loppet så tycker jag faktiskt att man ska kolla väldigt mycket på startsnabba hästar. Det är kort distans. Man ska väl ha lite respekt för första kurvan i det här loppet. För det kan vara lite lurigt på momarken faktiskt. Så att man ska ha respekt för första kurvan om det blir full laddning. Vilket jag tror det kommer bli i det här loppet. I det här loppet så kommer jag ta hjälp av hästens form. Jag kommer ta hjälp av spår på aktuell bana. Och rekordtid senaste 6 månader. Jag tycker spår på aktuell bana är väldigt intressant när det är kort distans och just på momarken. Och det som blev intressant på den här rankingen var faktiskt att det blev nummer 10, 12 och 13 som kom högst upp i ranken. Och det säger ganska mycket om hur öppet det här loppet är och hur mycket man måste plugga på för att hitta rätta vinnarna i det här loppet. Jag tycker av min personliga erfarenhet när jag kör på målmarken så tycker jag faktiskt att man kan, även om man hamnar längre bak så tar man väldigt bra av upploppet faktiskt så länge man har en spurtstark häst. Det var ju alltid, man hade ju alltid längre tid på sig än vad det kändes när man gick ur sista kurvan. Så att det behöver inte vara helt fel att ha bakspår faktiskt. Det viktigaste är att man har en stabil häst just på den här banan. Vi går vidare. Till V75-4. Här har vi ett kallblodslopp. 2140 meter voltstart. I det här loppet så är det nummer 1. Bäcklas Uriel som är favorit. Jag tycker att just i det här loppet så. Jag tycker att man måste ta ställning faktiskt i det här loppet lite på vilken häst man tycker. Så man rankar som. Som framförallt vilka hästar man rankar som A-hästar. Jag tycker att nummer 4 Ard är väldigt intressant. Annars tycker jag att det här är ett svårt lopp också. Jag tycker det är ett klurigt lopp. Speciellt när det är voltstart också. Så tycker jag att det är svårt. Vi går vidare till loppsimulatorn. Vi tar den till hjälp. Och där kommer jag ta galopp. Jag kommer ta distans. Och jag kommer ta rekordtid. Och jag tar de tre parametrarna just för att jag tycker det här loppet är svårt. Och det är fina hästar med. Så att, och med de parametrarna så blev det nummer 13 Stumnefyr. Nummer 8 Brenneron. Och nummer 12 Todin. Som kom högt upp. Ja. Det var en bra rank faktiskt måste jag säga. Det är som sagt, jag tycker att det här loppet är klurigt. Det var därför jag tog just de tre parametrarna. För jag tycker att det är väldigt klurigt lopp och det är svårt. Men det är väldigt fina hästar så att det är intressant. Vi vandrar vidare. Vi kör på. V75-5. Här har vi ett 2100 meter autostart, diamantstorförsök. Favorit i det här loppet är nummer 6, Infinity Sisu. Bra favorit. Diamantstorloppen brukar oftast vara ganska öppna. Och jag måste säga att jag tycker att när vi har delade omgångar med Norge och sådär så tycker att loppen blir lite mer öppna och de blir lite mer svåranalyserade. Just nu blandar både norska och svenska hästar och eller norska och svenska ekipage framförallt så blir det väldigt öppna lopp och väldigt många lågprocenter som man tycker är intressanta. I det här loppet så kommer jag att ta de tre parametrarna som jag kommer ta är hästens form. Tränarens form och startpoäng. Jag tycker det är tre
lämpliga parametrar i just en sån här proposition. Och där såg vi att Deep Sea Lucky blev etta för Kashmina BR och ID Excellent. ID Excellent tycker jag faktiskt är, det är en fin häst. Det är synd på spåret nu, men det är en väldigt fin häst. Intressant med den här ranken är ju där att favoriten blev rankad 10. Och som sagt, det är öppna och roliga lopp faktiskt när vi har de här, den här delade omgången. Vi kör på. V75-6 går vi vidare till. 1640 meter autostart. Det är guldvisionsförsök. Självklart så håller det alltid hög klass när det är guldvisionen. Det är fina hästar med. Men framförallt så kommer det bli mycket fokus på nummer 2, Stole the Show, som är en fantastisk häst. Och jag tror vi kommer se en mycket, mycket Sverige framöver i de absolut största loppen vi har i Sverige faktiskt. Jag tyckte han var väldigt, väldigt bra i fjol och jag tror han kommer återfå en bra säsong. Låter väldigt bra från stallet där. En rolig häst i det här loppet är ju faktiskt nummer 4, Ridley Lavec, som har varit i Frankrike. Och tar de Frankrike på rätt sätt så brukar de ju faktiskt utvecklas på ett väldigt positivt sätt. Men jag tror att det blir svårt för Ridley att vinna just det här loppet. Men framöver får man passa. I det här loppet så kommer jag att ta parametrarna hästens form. Jag kommer ta distans. Och jag kommer ta spår på aktuell bana. Just för att det är kort distans. Och med de parametrarna så blev det nummer 1, Zed Boko. Nummer 7, Dark Roadster. Och nummer 8, Dream Builder. Intressant rank tycker jag. Och som sagt, det är en svår bana. Så att vi är, just till den här omgången så tycker jag faktiskt att det är... Så är just E-Stables loppsimulator till väldigt stor hjälp. För att man kommer kunna få fram väldigt mycket information om olika grejer på just den här banan. Men jag tycker Stole Show är ett väldigt bra spikförslag. Och jag tror att det är många som kommer hänga på där också. Vi går till den avslutande avdelningen. Det är 2100 meter autostart. Ett klass 1 försök. Favorit i det här loppet nummer 7, Kentucky Lobel med Stefan Persson. Fin häst som håller hög klass. Det är ganska jämnt spelat i just när vi spelar in det här mellan nummer 7, 5 och 2. Och jag tycker faktiskt att det här är 3 bra hästar och... jag tycker att de höjer sig lite över de andra. Ska man börja leta hästar bakom de 3 så tycker jag faktiskt att man får leta på ganska bra. Då kan det bli många skrällar. Som sagt, jag håller mig kvar lite till det jag sa i förra avdelningen här. Att just i den här omgången så kommer just loppsimulatorn vara till väldigt stor hjälp. I det här loppet kommer jag ta tränarens form, jag kommer ta snitt per start och jag kommer ta startpoäng. Där blev nummer 3, Maja B, före nummer 10, Bad Manner och Trefilo. Det blev ju 2 väldigt lågprocentare. Men jag tycker att det var de 3 som jag nämnde innan här som är topp 3 i det här loppet. Just för att jag tog de här tre parametrarna är lite för att jag tycker att det är så pass svårt lopp. Och de här hästarna som varit med har ju inte riktigt mött varandra tidigare heller. Så ju mer information man kommer kunna få, ju bättre kommer det bli. Vi kan ta lite triggers i det här loppet. Nummer 5,
har ju inte startat på 80 dagar, vilket man kan ta med sig faktiskt. Det är en väldigt lång tid för inte att gå rakt ut på V75. Samma gäller nummer 6. Han har inte startat på 37 dagar. Det är en väldigt lång tid tycker jag. Så där får man ju försöka ta med lite information om man har gått lite banjobb och hur den är laddad just för det här loppet. För det är ganska lång tid för att gå rakt ut på V75. Samma gäller nummer 9. Har inte startat på 119 dagar. Det är väldigt bra information att ta med sig till V75. Ja, jag hoppas att ni har fått med er lite grann och lite nyttigt inför den här omgången. Som sagt, jag tycker att det är en väldigt svår omgång, väldigt blandad omgång. Just när vi har både svenska och norska ekipage så blir det mer svåranalyserat. Men det är därför det är guld värt att ha just Stables loppsimulator till hjälp, tycker jag. Ni får självklart gå in och dela och gilla det här och ni får inte glömma att lyssna på Stables podcast den här veckan. Nej, annars var det inte så mycket mer och jag hoppas som sagt, jag hoppas ni har fått med er någonting bra av det här och vi hörs nästa vecka. Tack!